Varmt välkomna hit. 6 år som överbefälhavare, från värnplikt till nytt försvarsbeslut, ska vi prata med ÖB Sverker Göransson om. Jag heter Annika Nordin Kristensen. Jag har förmånen att få leda detta samtal under 45 minuter. Men vi tar väl helt enkelt och säger välkomna till ÖB. Kom och ställ dig på scenen, Sverker. En varm applåd. Du, det känns faktiskt redan lite högtidligt, men du har ju flera månader kvar. Oh ja, det är en lång tid kvar, så vi ska nyttja den till max. Det låter bra det, men det känns i alla fall så pass högtidligt så att jag känner mig lite nervös. Vad säger du till medarbetare som... Det är lugnt, du kan slappna av. Jag skulle fråga dig vad du säger till medarbetare som blir nervösa. Har ni varit nervösa i försvarsmaktsledningen på det senaste? Ja, jag har alltid hävdat i hela mitt liv att alltså, har man inte lite fjärilar i magen när man ska göra något som är utmanande, så är det något som är fel, för då kopplar det inte därifrån och ner. Så att det ska det finnas. De blir kanske med öron mindre fjärilar, eller så kanske det beror på att man lär sig också att kontrollera bättre. Och det är väl en väg också att mogna i de här situationerna. Det gör nog Försvarsmaktens ledning kontinuerligt. Det låter betryggande. Jag hoppas att jag också ska ge sken av det i alla fall. Du, jag har en sak med mig här. Det här är en visselpipa. Den är en floskelvarningspipa. Mm-hmm. Så att om du börjar, och tycker jag då, enligt min bedömning, säga floskler och sådär på rad, då kommer jag blåsa i den. Floskler finns inte i skånskan, så det är enkelt. Vi börjar med en liten exposé över Försvarsmaktens resa under de år som du har varit en del av Försvarsmakten. Och det är otroliga 40 år sedan du ryckte in. Och du ryckte in på P6 i Kristianstad. Mm. Varför gjorde du det? Ja, det var ju värnplikt då, så man hade inte så mycket att välja på. Jag ska erkänna rätt upp och ner. Jag var med mycket hög fart just upp på väg till Chalmers. Alltid tekniskt intresserad. Var helt målmedveten om att jag skulle bli ingenjör. Ryckte in på P6. Och kort sammanfattat har aldrig ryckt ut. Men jag säger, alltså det valet har jag aldrig ångrat. Det var ju medvetet val direkt. Att det här var så spännande att få vara med och arbeta med människor. Så det vill jag fortsätta med. Mm. Men det är klart att det jag har gjort de senaste åren där jag står nu, det var inte med då. Och tur var väl det. Mm. Det var en helt annan, det var en annan värld på sitt sätt. Och det var också en helt annan försvarsmakt. Vad har vi här? En 9 centimeters PV-pjäs. Pjäs, ja. Mm. Just det. Och det här var värnpliktiga som opererade den. Mm. Kalla kriget. Sverige var ett ganska genommilitariserat samhälle då. Hur skulle du beskriva den resan som var från att du klev in i Försvarsmakten de första åren? Vad var det för försvarsmakt då? Och var det bättre? Ja, det är den vanliga frågan. Alltså den var helt rätt där och då. Under kalla kriget och en stor organisation. Jag vill understryka att en organisation vars storlek är ju sällsynt imponerande i förhållande till landets storlek och folkmängd. Det är ingen som helst tvekan om. Men där fokus i flera avseenden då också var på utbildningskvalitet, individerna för att bygga krigsförband och operativ förmåga. Alltså samma saker som kommer igen med en fas nu. Efter att det har varit, som vissa kallar strategiskt timeout, klar, för den eviga freden var på väg. Men sen, jag tror också en mycket stor skillnad då mot nu också, det var att idag följer vi med alla, hög som låg, i ett väldigt mycket högre informationstempo. Det var inte där. Alltså Sverker Göransson då hade ju fullt för att hantera vardagen på Näsbys övningsfält. Och soldaterna idag när jag möter dem ute, de är med på ett helt annat sätt. Och det är positivt. Men det är också utmaningar för organisationen. Så det var en stor organisation med väldigt mycket fokus på krigsförband då. Och det egentligen kommer de sakerna igen. Men helt annorlunda förutsättningar. Rätt då, men jag skulle säga hade inte varit rätt idag. Mm. Annars finns det ju ibland, det dyker upp sådana, vad ska man säga, någon slags muskelminnen från förr hos många som just säger det, att på den tiden det begav sig och så vidare. Och så pratar man om den här stormaktstiden för svensk försvarsmakt i den bemärkelsen. Men det var en tydlighet i alla fall. Det var krig eller fred. Nu pratar vi om gråzon och annat.
Är det något nytt under solen eller är det bara att vi ser saker på ett annat sätt? Alltså, å ena sidan kan man säga nytt under solen så tillvida att samhällsmiljön och vår relation till andra länder och för den delen relationerna mellan länderna runt Östersjön är ju radikalt annorlunda idag än vad det var då. Det här var en flygvapnets stormaktstid. Ja. När det gäller antal. När det gäller antal, ja. Men de är lika stora idag när det gäller kvalitet. Mm. Men låt mig fortsätta där. Alltså, det var viktigt också på den tiden med den kvaliteten vi gjorde. Du frågar, är det annorlunda nu? Ja, förutsättningarna är helt annorlunda för vi är mycket mer sammanflätade. Och väldigt mycket av de utmaningar vi har att hantera idag måste lösas ju på ett eller annat sätt tillsammans med andra. Mm. Och det är där vi måste välja hur de ska gå till. Allmänhetens kunskap och förståelse då, om vi gör den jämförelsen med den försvarsmakt som du var värnpliktig in i. Är det någon stor skillnad där som du vill sätta fingret på? Alltså en organisation som per plikt har sin personalförsörjning och därmed omsluter ganska stora delar av varje årskull kommer ju att vara lättare informativ ut i samhället på ett helt annat sätt än vad vi kan vara idag. Samtidigt, kom du ihåg hur det var när jag började under 70-talet, alltså i efterdöjningarna av Vietnam och annat. Det var inte så att alla som var hos oss tyckte det var helt kul att vara där. Så det finns ju andra dimensioner i det också. Det måste ersättas idag av att våra soldater och sjömän, specialistofficerare och officerare, upplever att vardagen är motiverad och att den också är respekterad av både oss som svenskar, regering och riksdag, så att de känner att de får den klappen på axeln och den rög i ryggen för det jobb de lägger ner varenda dag med livet som insats. Mm. Om det nu inte, i alla fall inte totalt sett, var bättre för, var det i alla fall lättare just i den delen att nå ut till det svenska samhället? Ja, både ja och nej. För jag menar, idag finns det ju så pass många vägar att nå ut socialt. Alltså olika sociala medier. Det ser ni också, Försvarsmakten idag uppträder på mycket fler ytor och på mycket fler sätt. Och det är ju nödvändigt. Men det är klart att har du dem hos dig till ett stort antal över en längre period så påverkar du människorna på ett annat sätt. Så att det är ju svårare att nå dit. Samtidigt så kan vi konstatera när vi gör saker idag, och jag ska bara ta ett exempel. Alltså en idrott innebandy idag med hänsyn till målgruppen 18-25 år, där sponsrar vi. När vi är där, vilket vi var på SM-finalerna i Globen, så får vi ett våldsamt genomslag. Varför då? Jo, för vi valde att leverera matchbollen genom rappellering i Globen. Och det är klart att alla upptäckte det och då får Försvarsmakten jättegenomslag. Så att när vi gör saker rent kommunikativt så kan vi nå genomslag. Och man måste hitta nya vägar hela tiden. Alltså jag ska säga krasst, jag hade aldrig en fundering på att jag skulle vara på Instagram eller de här delarna. Nej, det är för yngre människor. Men det är fullständigt nödvändigt idag. Det är helt nödvändigt. Sen måste man där också vara lite eftertänksam. För alla de här sociala medierna kan man använda för olika ändamål. Och det är en del av den här gråzonen som du var inne på innan. Det finns andra som använder dem också. Hur länge tänker du innan du klickar på knappen på ditt Instagram? Ska jag verkligen lägga ut det här? Ja, som regel ska jag säga så har vi ett resonemang, inte bara med mig utan någon annan i min omgivning också för att säkerställa. Som skåning jag är så klipper jag ofta till fort och ibland får jag tänka efter vilka ordval jag valde. Men då är det ju tur att skånskan inte innehåller floskler så det blir enkelt. Men det är inte så att du i den andan faller på fram på lördag kväll så där, tar fram telefonen och lägger ut? Nej, alltså ambitionen har varit med Instagram och så även de andra att försöka se till så att fakta är korrekt. Men också via Instagram i bilder berätta vad är det Försvarsmakten sysslar med. Och jag tror att många människor som är oinvägda faktiskt tror att jag sitter vid skrivbordet hela tiden. Och det är kanske den mindre delen. Och tittar man på det internationella engagemanget idag så inser man när man följer där att vi för runt som skålade troll. Mm. Apropå det internationella engagemanget, om vi ska runda av just exposédelen, så var det en omställning som skedde. Det var en reform man gick in i, internationalisering, det var personalförsörjningsreform och så vidare. Var det rätt så där på det stora hela att gå i den riktningen enligt din uppfattning? När det gäller professionaliseringen av organisationen och frivillig rekrytering, sen kan vi alltid, precis som du har varit uppe på förmiddagen, fundera på ska vi kombinera olika verktyg. Den diskussionen hade vi då ett tag, men vi gjorde en fotnedsättning och sa nej, nu provar vi den andra vägen därför vi låg på över 90% frivillighet i slutet på värnplikten.
Den delen där jag fortfarande påstår att både vi och många av oss hade fel, det var ju internationaliseringen. Alltså ett tag resonerades det om Sverige försvaras bäst på bortaplan. Det var ju fel, och vi har kommit med eftertankens kranka blick att nej, det var inte så bra. Och så har vi successivt, men det är inte nu i detta beslutet, det började egentligen längre tillbaka än så. Men konsekvensen av det, som jag då benämnde innan strategisk timeout, har ju väldigt många sakorganisationer som därmed inte återhämtar det nu. Men är det egentligen inte så att Sverige försvaras bäst utanför Sverige så att inte kriget kommer hit? Inte med den militära delen. Däremot så måste man ju titta på alla delar av ett lands kraft. Alltså både diplomati, ekonomisk politik, internationella relationer och så vidare. Den sista resorten är ju att ta till väpnat våld. Men kombinationen av detta måste vara ute i diplomatin men också på hemmaplan. Så det är både och, men grunden och definitionen och försvaret av nationalstaten, det måste ta sin utgångspunkt här hos oss. Är det typiskt svensk, den här pendelrörelsen? Den slår i bort åt ena hållet och sen så plötsligt tänker alla om ungefär samtidigt, och då är det kutym och legitimt att säga nästan motsatsen. Nej, jag tycker inte det är typiskt svensk. Alltså det som är typiskt svensk är ju att det är lagom, aldrig för mycket av någonting. Men alltså i den här resan så påstår jag, tittar ni på NATO som organisation och för den delen huvuddelen av Europas länder, så har de ju varit på väg i precis samma skeende. Det finns ingenting på hemmaplan. Nu måste vi hjälpa till med krishantering ute i världen där det stökar till sig. Men alla resonerar ju nu i norr och öster i Europa väldigt mycket med hänsyn till utvecklingen i Ryssland. I söder väldigt mycket av det, men också immigrantströmmarna över Medelhavet. Och alla de här sakerna måste ju samhället, för att det ska bli säkrare och bättre, hantera. Och även om inte militärt våld är lösningen i allihopa, så kan man använda militära redskap för väldigt mycket. Och det ser jag nu. Ja, kustbevakningen är ju på Medelhavet just nu som ett exempel. Vi ska gå över lite grann på nuläget och prata om hur det ser ut. Där har vi lite mer uppdaterad bild, eller hur? Ett tag så kändes det som att du ledsna på gnället. Därför att då började du säga att man ska prata om glaset som halvfullt istället för halvtomt. Vad är dagens glasmetafor? Hur lyder den? Tre kvart, nej. Glaset är definitivt halvfullt med det senaste beslutet. Och jag har sagt i organisationen att nu måste vi, även om en fysiker skulle påstå att det inte går, skapa ytspänning i glaset. Det vill säga att leverera kvalitet i alla de saker vi gör under de nu givna förutsättningarna. Jag tror ingen just nu, varken i organisationen eller runt densamma, har missat vad vi svarade när beredningen bara kostnadsberäknar framtiden. Alltså den differensen. Men det är inte där fokus ska ligga i organisationen. Vi ska ju leverera kvalitet i väpnad strid i alla komponenter. Därmed skapar vi också möjligheter att politiken kan värdera. Räcker det i förhållande till omvärlden fortsätter att utvecklas? Så att jag är lite tjatig i organisationen mot att glaset är halvfullt och nu gäller det att skapa ytspänning. Ska du förklara det? Vad då ytspänning? Att vi på något vis håller ihop i alla fall under den vacklande grunden? Eller nej, nej, nej. Alltså sluta nu. Gilla läget. Nej, det är inte sån BS alls. Utan vi har, jag pratade innan om nu får man ju, det är ingen floska, men ibland är vi ju lite landet lagom. Gilla läget, har inga synpunkter. Nej, det är inte det alls det jag menar. Men organisationen med mig i spetsen måste ju fokusera på att göra det där så bra vi någonsin kan utifrån de förutsättningar vi har. Och då kommer vi också att skapa förutsättningar för att värdera hur mycket det räcker till med hänsyn till vad omvärlden fortsatt utvecklas. Och det finns ju en styrka, ja, det finns många styrkor, men det finns en styrka i det försvarsbeslut som nu fattas, att man tillsätter en försvarsgrupp som ska leva över tiden och analysera hur det går men också värdera det mot omvärlden. Det är ju ett mycket positivt steg framåt, och det måste jag tolka som, ja, man är beredd att ta ytterligare steg om omvärlden skulle ställa det kravet. Och då är vi ju kvar i den prioriteringen som vi svarade i december, de fem stegen. Hur man fortast når operativ effekt. Så att, nej, uppfatta inte att gilla läget, men fokusera på det som är vår uppgift. Mm. Hur ska man se på då att det ändå blev, vi kallar det trendbrott. Och sen kan man brottas om det var tillräckligt eller alldeles för lite och så i resurser räknat. Men i alla fall så var det nu tillskott jämfört med på väldigt lång tid. Är det din och Försvarsmaktens förtjänst, för ni har jobbat medvetet fram mot detta, eller omvärldsutvecklingen enbart, eller vad var det som hände i politiken enligt din mycket öppenhjärtliga mening?
Det har varit väldigt mycket resonemang, mycket grundläggande arbete för att titta på förutsättningarna. Återigen tillbaka till uppgiften som är ställd till Försvarsmakten, så är det min uppgift som både rådgivare och expert att till uppdragsgivaren, alltså regeringen via riksdag till svenska folket, tala om: har ni givet oss adekvata förutsättningar för att faktiskt åstadkomma det ni har beställt? Och efter ganska mycket arbete i den frågan så kunde jag ju konstatera nej, det är nog en del övrigt att önska. Och sen har det varit en lång resonemang kring detta där vi utifrån våra roller, alltså regeringen kontra Försvarsmakten, har successivt enats om nej, vi måste vara beredda att vidta åtgärder. Och i det skeendet så kom också en beredningsarbete som tittade först på omvärlden och sen vad krävde det. Så att jag, där är grundresan på Österjö. Sen är det ju naturligtvis så att när då omvärlden i primärt från starten förra året till var vi står just nu också tecknar sig som den har gjort, så är det ju fullständigt uppenbart att nu går omvärlden fortare än vi var i planeringen. Och då måste vi bli ännu tydligare. Och det är därför jag uppfattar också att den politiska överenskommelsen är en tydlig signal åt det hållet. Jag uppfattar att vi har en försvarsminister som också säger: jag är medveten om att det finns steg kvar att ta, men låt oss fokusera på det vi nu har beslutat och ta hand om det. Mm. Men ska man tolka det då som att om omvärlden försämras ytterligare, om det säkerhetspolitiska läget försämras ytterligare, och om Försvarsmakten är ytterligare tydlig då med differensen mellan uppgifter och resurser, då kommer det mer pengar? Ja, det måste ju ytterst politiken avgöra. Men jag kan ju inte läsa det på något annat sätt. Alltså det är Sveriges riksdag via en försvarsberedning som har lagt en rapport där man mycket tydligt talar om det här borde vi kunna göra. Utan att för den skull, de pratade också i väldigt många tidsperspektiv. Både här och nu, 5 år ut och 10 år ut. Och för den skull längre så också. Och det är det man måste successivt ta hand om. Det finns en annan del i överenskommelsen som också svarar upp mot det. Och det var att tillsätta en utredning för att titta på långsiktig materiellförsörjning som ju omsluter väldigt stora belopp i sin förlängning, men som är helt avgörande, för utan grejer kan vi ha hur bra människor som helst, då kommer det inte att räcka till ändå. Men så som svaret på din fråga är det, vi måste ju förutsätta, alla vi som svenskar, att jag tittar vi att omvärlden inte blir bättre. Vad behöver vi nu vidta för åtgärder ytterligare då för att säkerställa att det fungerar? Befinner vi oss i ett förkrigstillstånd? Är inte allting det? Det var ingen floskel, det var mer än nu svarade jag medan jag tänker själv. Alltså det där är ganska obehagligt. För tittar ni tillbaka historiskt så skulle svaret vara otvetydigt ja. Frågan är, vad är det då för någonting som vi är i förtid till? Och det är kanske det som blir ännu mer komplext. Det vill säga, det är inte linjärt upplagda invasioner så som vi historiskt har upplevt och planerat för. Det är någonting annat. Och det har vi fått vidimerat. Om vi då läser rysk doktrin senast fastställd i december av Putin, eller tittar på utvecklingen från Krim och sen i östra Ukraina. Man går tillväga på andra sätt för att få igenom sin vilja. Och det är klart att vi kan i det perspektivet också bli utsatta för påtryckningar. Och ska vi vara trovärdiga att stå emot dem så måste vi också ha muskler så att vår argumentation tål syn. Får jag bryta det, Sverker, för att du skrev en debattartikel ganska nyligen tillsammans med GD MSB, Helena Lindberg, där ni sa bland annat, jag ska inte läsa högt hela artikeln, den är läsvärd, rekommenderar den för läsning, men ni skrev så här: vid svårbedömda skeenden kan vi inte utgå från att regeringen beslutar om höjd beredskap. Och slutcitat nästa, det handlar om att säkerställa att våra strukturer inte hämmar oss i en verklighet där gränserna mellan krig och fred, militärt och civilt, inte är lika tydliga som förr. Är det politiska beslutsfattandet som i själva verket är den absolut svagaste länken i vårt system? Nej, det tror jag inte. Men jag skulle snarare säga så här, vi är utmanade utifrån företeelser att vi har i grunden när vi har byggt upp våra organisationer inklusive vår försvarsmakt tänkt linjärt. Det vill säga antingen är det fred eller så är det krig. Och någonstans däremellan så höjer vi beredskapen. Men den miljö vi ser idag som vi exemplifierade i Ukraina och när vi läser då rysk doktrin, den kommer att göra helt annorlunda. Kommer att använda gamla instrument men i hela skalan som aktiebolaget samhället disponerar. För allt ifrån kultur till militärt. Och då kommer vi ju inte att se dem på det sättet som vi i den gamla linjära planeringen trodde att vi skulle kunna göra. Och det ställer då krav på hur vi förbereder oss, och det är det perspektivet vi nu skrev artikeln och har fört resonemang
mellan flera myndigheter. Ett helt annat exempel är att polisen tog bort sitt avgränsningsbeslut. Så nu kan vi hjälpa dem på deras begäran inom ramen för alla dimensioner av jobb mot terrorism till exempel. Men vad händer om myndigheterna inte är överens om när man har en statlig aktör bakom till exempel? Eller när du tycker att här ser vi, det här är ett krig i någon bemärkelse om man inte är lagrumsmässigt. Men regeringen inte gör det. Vad händer då i det gråzonsläget? Ja, jag får ju förutsätta att de de facto fattar beslut. Men det finns ju ett antal instrument idag. Dels de samarbeten som vi redan har, till exempel mellan försvarsmakt hos oss MUST med Säpo och polisen kring att följa upp och monitorera för, i samverkansrådet mot terrorism. Det är också så att det finns något som heter krishanteringsrådet i vilket sitter både polis, säkerhetspolis, försvarsmakt och en del andra där vi kontinuerligt utbyter kunskap också. Och skulle det här inträffa så vore det naturligt att man tämligen omedelbart satt sig ner där och stämde av lägesbilder. Och jag uppfattar nu mycket tydligt, och vi genomförde så sent som i maj månad vad vi kallar en chefsfältövning där vi hade alla myndigheterna med och resonerade om vad det här skulle kunna innebära. Och det är egentligen där viljan att skriva en artikel föddes. Så att det börjar insmyga sig lite hängrännor. Men den gamla strukturen är fortfarande stuprör och det är de vi måste jobba ihop. Men det gäller inte bara myndigheterna, det gäller nog mellan olika departement i regeringen också. Men det får de sköta. Vems idé var det att du och statsministern och försvarsministern skulle stå gemensamt på presskonferensen i samband med underrättelseoperationen? Alltså det var nog ett gemensamt resonemang. Men vem började? Ja, det var nog någon hos mig. Vi ska, här har vi också en högsta grad nutidsbild. Jag tror vi har en bild på en Su-27 som är ganska berömd. Mm. Där har vi den, ja. Det här är nära, eller hur? Mm. Ja, detta är en signalspanare, ja. Är det incidenter som ligger längst fram i pannan på dig när du tittar på närmast möjliga, vad ska jag säga, stabsläge? Alltså om vi när det är så här nära. När vi tittar på ryskt beteende de senaste åren så kan vi konstatera att det har förändrats. Och man är mer och mer så här nära, både med flygplan och farkoster. Ni har säkert läst i tidningen om det här när man har tryckt undan en del fartyg som håller på med kabelläggning och så vidare. Därför man tycker det stör deras övningsmönster. Det är ju enligt min mening definitivt så att det är sanktionerat från högsta ort. Annars hade man inte gjort så här. Alltså man har brutit flygformationer för oss. Man har satt in motmedel när man flyger så här så att det nästan studsar i plåten hos oss. Vilket tvingar oss till att gå tillbaka på kammaren och fundera på ska vi ändra våra beteenden för att ligga på säkra marginaler. Samtidigt så säger jag att det är en balansgång det också för vi ska inte uppfatta som vi viker undan. Men om ni tittar på den bilden och inser avstånden här. Om man flyger i 1000 km i timmen så är det väl kanske inte den bästa vägen att agera. Ändå skulle jag understryka, och det är viktigt också. Alltså här har vi ett gäng som kör de här maskinerna på vår sida som är oerhört, oerhört professionella. Och genom tiderna har visat det både i övning och skarpt. Så jag är inte så orolig för den delen. Men det vi inte kan påverka är han eller de som sitter i de andra. Och här måste vi använda alla till budstående medel, även diplomatin, för att påtala vad ska det här vara bra för. Eller för den delen att flyga utan transpondrar i inblandning i civil kommersiell trafik, för det gör de också. Men mer och mer avancerad övning, närmare och närmare, mer aggressivt. Och det kommer vi att se mer av, jag är ganska förvissad om det. Mm. Kan vi vara lite personliga så här i den här lilla kretsen? Det går bra, va? Oh ja, aj då. Den här bilden är från föregår eller ja. Så lite längre sedan. Den var lite längre sedan. Du är, vad är du här? Ung kapten. Ja. Var är du då? Jag sitter på ett hus som heter Klaxtorp på pansartruppskolan. Pansartruppernas stridsskola hette det på den tiden, tror jag. Och var då taktiklärare. Nu ser jag hur man förbereder sig där också. Det är en modern dator. Den är fantastisk. Och det tror jag Tippex också. Tippex, ja. Hade man inte det var man helt rökt. Liksom. Och det här är en övningsprofotel modell 65 till stridsvagn. Den finns kvar fortfarande på kontoret på Lidingövägen. Men får man säga att en ÖB är gullig?
Exakt, nej, jo, det kan man ju göra. Så vi kan ta men det efter. Du har haft längre hår än sådär. Ja, det har varit axellångt. Det var det när jag började. Men den var ju censurerad, den bilden, så ja, det var inte att tänka på. Det var de som tyckte den var bra. Det fanns en i badbyxor också, men det avböjde jag omedelbart. Vi pratade tidigare om ditt val att stanna kvar. Att rycka in hade du inget annat val än att göra, men du blev kvar. Men jag har hört ett rykte om att den enda tillfället du karriärplanerar egentligen, det var när du befann dig i USA. Mm. Eller hur? För du har varit i USA, jag i flera omgångar. Men där kom du på att du siktade på att bli brigadchef. Ja, och det jag understryker det. Det är enda gången som jag liksom med övervägande har funderat. Det där skulle jag väldigt gärna vilja göra. Och sen gav jag uttryck för det i lite olika sammanhang. Att det ville jag. Och det hade en del mothåll initialt. Jag sansade igår så din tid kommer kanske också. Och det gjorde jag väl i någon mån. Men brigadchefskapet var det som växte upp och i utbildning också växte upp som alltså det ultimata chefskapet där du hade ansvar för både människor, materiel och dess träning för att bygga operativ förmåga. Alltså lite av samma resonemang som vi har idag. Men det är den enda. Men är det den befattning som du har haft mest nytta av sen? Eller i vilken befattning och var i världen känner du att där lades någon slags grund för ditt ledarskap som du har behövt plocka fram i ÖB-befattningen? Jag skulle nog säga så här, brigadchefskapet är fortfarande bland det roligaste och mest stimulerande jag har gjort. För det var verkligen som jag sa. Men det var också så, jag hade det i en period när det var väldigt mycket neddragningar och brottningsmatch. För det var i och för sig nyttigt att kunna hantera det också. Men det var väldigt mycket övning och du fick öva dig själv. Och det var roligt. Samtidigt så finns det många sådana, om jag tittar tillbaka i livet via krigsförbandsövningar, både på pluton, kompani och bataljon och där brigad. Men det som nog har påverkat ledarskapsmässigt mest, det tror jag de facto är insatsen på Balkan. Med både kamrater som sliter, utsatta för eldstrider men också förlorade, alltså stupade soldater. Då fick man ju också en känsla för att testa sig själv. Hur långt räcker jag? Och det är inte lätt. Men det är också så att man fick en tilltro till sig själv. Jag klarar det. Så länge jag inser att det påverkar mig också. Mm. Men när förstod du då att det låg i korten att du eventuellt skulle bli ÖB? Ja, när de ställde frågan. Inte någonting innan dess? Nej, alltså jag säger nej, det fanns inte en sån planering. Och det har min vägledning för mig själv har alltid varit fokusera på det jobbet du har just nu, försök göra så bra du kan så kommer någon annan att sköta det andra. Och det är egentligen mitt råd till min omgivning nu också. Sen spekuleras det i alla fall, men inte tror jag i min omgivning, åtminstone har inte berättat någonting, men jag får kolla det över en pilsner ikväll kanske. Jag kommer ihåg det året, för det var en oerhörd spekulation medialt när vi var på Folk och Försvar i Sälen. Och då kan jag säga, när jag satt där då så hade jag inte fått frågan än som jag skulle vara med i någon process. Utan den kom först veckan efter. Så då var jag fullständigt avslappnad. Och vilket var kanske tur. Så det fanns inte med. Mm. Kommer du ihåg vad du tänkte här? Ska jag påminna dig om vad du sa att du tänkte? Jag kan nog, ja. Du kommenterade nämligen, jag plockade fram dig i de gamla anteckningarna, då sa du så här: jag har tackat ja och gjort det med en stark känsla av ödmjukhet inför den ansvarsfulla och komplexa uppgiften att fortsätta leda Försvarsmakten in i framtiden, sa du. Mm. Var det det som var känslan här? När du, det är Håkan Syrén, din företrädare. Ja, alltså det förutom, ja, det är ett oerhört stort ögonblick som du, om du inte går in med det i ödmjukhet så blir det nog väldigt svårt. Samtidigt så måste du vara beskälad naturligtvis av vilka saker som du vill försöka driva och jobba med. Men om man går till det och tror att man kan, eller för den skull vet vad det kommer att innebära, då tror jag att plankan blir väldigt tunn. Men vad tvekar du mest inför? För något måste han då ha farit genom huvudet där som i någon slags känsla av oj då. Vad var det? Alltså jag kan, det gjordes ju med tester och intervjuer, vilket jag säger är väldigt bra. Det har varit mitt råd nu för den processen som ska ske nu också. Därför är det bra för individen, men det är också bra för de som beslutar att man har en grund att stå på. Det jag funderade nog mest på, det har vi egentligen varit inne och snurrat i. Alltså,
vad har jag för förutsättningar att egentligen göra det här? Och vad blir min roll? Och i den processen så bestämde jag ganska tidigt att jag måste försöka stå lika stadigt som jag har gjort i andra befattningar. Och utgångspunkten måste vara, alltså hur ser förutsättningarna ut för det här krigsförbandet, den här organisationen, att de facto göra det den är satt att göra? Och är det så att jag inte upplever att det stämmer överens, så måste vi hitta vägar att få en kommunikation kring den frågan. Och det har ju präglat i allra högsta grad, det ska jag inte sticka under stolen. Sen ska jag inte lura er att säga, när jag blev kallad till statssekreterare och statsråd då, Sten Tolfors och Håkan Jevrell, och fick frågan, då var min första motfråga, hur lång tid har jag på mig? Och de svarade, vi hade räknat med att skulle svara nu. Ja, men det kan jag inte, för jag har inte pratat med min fru nu. Men det var ett godkännande. Det fick klartecken. Jag fick på mig till 10 nästa dag. För dåvarande försvarsminister Sten Tolgfors, när du klev på, så motiverade han det med följande ord. Du ges mycket goda vitsord och är en erfaren och god coach för sitt lag, som han sa. Men han sa också att reformen som låg framför oss skulle kräva, och då citerar jag direkt, fortsatt nära samverkan mellan regeringskansliet och försvarsmakten. Mm. Hur blir det med det egentligen? Alltså, den nära samverkan har varit där hela tiden på Östergör, men den har ju haft olika nyanser när det har varit att acceptera varandras roller. Betyder alltså, nyans, dalar och toppar? Jo, men det är ju, alltså, vi har ju ett gemensamt uppdrag. Alltså, svenska folket via Sveriges riksdag och regering, ytterst försvaret av Sverige med den militära dimensionen. Där jag har den militära expertrollen och de har den exekutiva rollen i politiken. Och där ska jag väl villigt erkänna, där har det ju varit lite diskussioner hur pass tydlig experten ska vara. Och för mig har det varit, alltså jag måste alltid kunna se mig själv i spegeln, för jag ska kunna få organisationen åt det hållet vi arbetar, samtidigt som jag ska kunna förklara det både externt och mot uppdragsgivaren. Men det är mest kring det. Samtalet har varit där hela tiden. Vad har förvånat dig mest då under de här 6 åren? Nu är det ju inte riktigt slut än, så möjligheten finns ju att bli ännu mer förvånad de närmaste månaderna. Men ja, om du tittar bakåt, inte. Vad är det då? Du får välja precis vilket gränssnitt som helst för din egen personlig del, eller förvånat dig i relation till den offentliga debatten eller politiken? Nej, men jag skulle nog säga rent generellt, det är förvånande med hur svepande ordalag och inte alltid med så väldigt underbyggda synpunkter man kan kritisera. Och det är väldigt vanligt i vår debatt. Alltså, vi kan inte, och det duger inte, och det ska vara dubbelt så stort. Och då får man väl ibland gå tillbaka till att fundera på hur går det till när man gör, i vårt fall, operativa analyser, eller man skriver en vetenskaplig uppsats. Alltså, hur underbygger man sina teorier? Och det skulle väl behövs lite grann i de här sammanhangen ibland. Men är ni fördolda i det arbetet då? Man ja, tänker men, sig, ja, tillbaka man i tiden har vi varit det. Alltså, tillbaka i tiden, och det började ju egentligen under Håkan Syréns tid, så var det väldigt mycket håll allting in i organisationen, berätta ingenting. Och sen har vi valt medvetet steg för steg att gå ut mycket mer. Och det är klart att då får du också en resa där det smäller emellanåt. När man upptäcker kunskapsmedel, är det så? Det trodde jag inte. Men i dagens samhälle så är det helt nödvändigt att bygga den basen. För hur ska du annars kunna bygga förtroenden? Men jag tycker ibland är det lite svepande omdömen. Och det har nog varit bra på alla nivåer i organisationen och runt densamma. Även i politiken, att man bättre trängde in i detaljer innan man bestämmer sig eller så. För jag tänker ibland, om man tittar snett utifrån på den här kritiken inte minst, så kan man ju tänka själv ibland att om man nu skulle jämfört den tidigare organisationen och förmågorna som man hade byggt upp med den nuvarande, och provtrycka det mot några aktuella scenarier för nu och i framtiden. Mm. Finns det inga tankar på en öppenhet kring de övervägandena och de scenarier så att säga, som man planerar utifrån? Är det där som skon klämmer när det gäller de här skilda världarna som man ibland kan uppfatta finns? Ja, så till del, det går inte att säga emot det. Samtidigt så det är hela tiden en balansgång, hur mycket av det ska man lägga publikt. För som jag har sagt i några sammanhang när jag har mött journalister, så det du skriver eller det vi berättar och pratar om, det är någon annan som lyssnar och läser det också. Alltså, jag sa till en journalist en gång, varför kan du inte tala om det? Nej, men så var lugn, jag vet mycket mer än du vet och vi får nöja oss med det. Men jag kommer att berätta de delar som vi behöver ha ute. Men det kan jag ju inte göra
åtminstone inte framgångsrikt, för vi också har lyckats bygga en tilltro till. Ja, men han säger det han behöver säga och det andra ska vi vara nöjda med att det hålls sekret. Så att, vi behöver våga föra sådana resonemang. Men du såg ju senast förra veckan när någon skriver en uppsats om att ryssarna har övat sig och så. Och frågan som infinner sig, byggt på vad då? Var har de hämtat upp det? För jag tror knappast att man från Moskva har skickat ut. Eller så har man gjort det för att man ville att de skulle skriva om det. Men då är det någonting annat. Vill du nu misstänkliggöra en rapport som har fått så stort genomslag? Nej, jag skulle gärna vilja veta på vad den bygger. Instämmer du inte i uppgifterna som står i den? Nej, men jag kan inte konfirmera dem. För, alltså, det finns signaler som säger om det här är inte korrekt. Mm. Det finns inget som konfirmerar det som jag, i de frågor jag ställt så här långt. Mm. Var är du här? Du är uppenbarligen i staterna. Jag står på River Entrance på Pentagon i USA vid officiellt besök 2010 eller 11, jag kommer inte riktigt ihåg vilket. Du måste berätta om när du morsade på Obama på NATO-toppmötet. Men det var lite senare det. Jag måste göra en lite längre historia där. Alltså, för att, är det någonting som blir väldigt påtagligt ibland för oss som människor så är det när vi hamnar i miljöer som vi inte riktigt vana vid. Och jag ska villigt erkänna att förmånen jag har haft att vara med regeringsföreträdare på NATOs toppmöten. Och det har varit både i Lissabon, i Chicago och nu senast i Cardiff i England. När alla världens statschefer där, eller regeringschefer, så är det klart att då blir även Sverker lätt ödmjuk. För det är de människorna man normalt sett bara ser på TV. Så det är lite spännande. Och när man har suttit där, när det pratades Afghanistan med Karzai och ja, allt vad det nu är, så är det klart ögonen blev ganska stora. Och det som inträffade då i Chicago, detta måste alltså ha varit 2012, det var att längst fram hos oss satt naturligtvis statsministern och sen utrikesminister och sen var ambassadör och så längst bak satt jag. Finessen var bara att som jag satt längst bak och där var dörren in i lokalen. Så när president Obama kom in så kom han in genom den dörren och då stod jag där så här klädd. Varvid han kliver rakt fram och sen, good morning general, how are you doing today? I'm fine, how about you sir? Och sen gick han förbi allihopa och gick till sin stol. Så tänkte jag, nu hälsar vi på rätt personer. Och president Obama fick uppenbarligen ett möte med den skånska ödmjukheten. Ja, absolut. Du, jag måste passa på att fråga en sak till i det lite mer personliga blocket bara. Är det ensamt på toppen? Sammantaget ja. Jag påstår också att jag inbillade mig nog lite grann efter att ha varit stabschef eller chef för högkvarteret till Håkan Sjören att man hade en känsla för vad det innebar. Det går inte att jämföra. När du är i olika situationer, oavsett om det är eldstrider i Afghanistan, stupade soldater eller för den skull diskussioner kring ekonomi eller vad det är, då är du ytterst alldeles själv. Det är en enrådsmyndighet där du ytterst ibland, och det är ingen kritik, jag bara konstaterar, när omgivningen försöker ge dig goda råd så kan de ibland vara 180 grader åtskilda. Och någonstans där i det ska du välja själv i alla fall. Och då är det ensamt. Det innebär ju att i glädjestunder så är det lätt att vara ensam, för då står man på podiet. I dess motsats är det inte riktigt lika lätt, för då står på podiet också. Så ja, det sliter. Men hur var det då? För du var sjukskriven 8 veckor i början på 2013. Ja. Var det ensamt då också? För du har vittnat om efteråt att där skedde, man får känslan av att det skedde en uppslutning kring dig väldigt starkt. Ja, det var ju milt uttryckt. Alltså initialt var det väldigt ensamt. Jag tyckte ju nog att det fanns ingen mer än jag och min familj egentligen. Det fanns inte så många att prata med just då. Men sen efterhand som det utvecklades så upptäckte jag också att det var nog fler som pratade om det än jag var medveten om. Och när det då startades en Facebook-sida med tusentals gillanden redan första timmen. Ja. Ja, så länge jag hängde med så var vi upp mot 10 000. Och rubriken där var rör inte vår ÖB. Och det är klart att då insåg jag också att det fanns en och annan som kanske också var med i den här diskussionen. Och det var ett lyft. Sen ska jag säga också att det kom en del mer sådana lyft med både blommor och kort. Och, alltså om man är äldre människor, dam eller herre, och man skickar vykort till mig just då. Så är det klart att då innebär det. Det betyder oerhört mycket för det kommer signaler. Jag stoppades förra veckan. Jag bor i en bostadsrättsförening på Gärdet i Stockholm. Då var jag ute och klippte gräsmattan. Och det är många som tycker det är jätteroligt att ÖB är ute och klipper gräs. Men jag menar,
sätt. Alltså, vi har väl alla uppgifter även i vardagen, så det var inte konstigt. Men då, när jag står där, och by the way, då var jag lite polis också, för det var en taxi som körde in på vår brandgata. Och då stoppade jag honom. Men det var inte det. Då stannade en tjej där mitt emot som säger, jag måste få tacka dig, jag tycker det är jätteroligt att jobba med dig. Och att man kliver fram och gör det, jag säger, det betyder massor. Och det är där det inkluderande ledarskapet som har liksom puttat på mig också. Men jag säger, det är viktigt att se varandra, att göra det också. Även på den nivån. Apropå det, vi ska snart komma in och prata lite framtid också, det allra sista. Men just den här uppskattningen. Nu går vi rör oss från dig och din befattning till soldatnivån. Mm. Tror du att den kulturen kring den svenska soldaten och sjömannen kan ändra sig nu när det gäller man ser det säkerhetspolitiska läget och kanske får en förståelse för Försvarsmakten på ett annat sätt? Du har varit i USA flera omgångar som sagt. Det finns en soldatkultur där som är kanske andra extremen. Men ser du tecken på något sånt? Alltså jag upplever, om man tittar och resonerar nu när man möter folk de här dagarna också, att viljan till det och uppslutningen kring det blir högre och högre. Alltså den har ju kommit nära oss på ett annat sätt igen. Alltså innan har vi sagt att ja, det är jättebra med soldaterna i Afghanistan eller för den skull Mali. Men nu kommer det närmare, man uppmuntrar dem. Och det ska vi fortsätta göra, för vi måste komma till punkter så att de tycker det är roligt att gå runt i uniform på stan. Och det ska de göra. Men ska de det? Ja. För det är också en omdebatterad verksamhet. Ja, det ska de definitivt göra. Mm. Vi har aldrig sagt någonting annat. Vi har därmed uppmanat individerna att vara medvetna om var de uppträder i sådana sammanhang. Men det är klart vi ska göra. Så detta är en naturlig del i nationalstaten. Och den naturliga delen för att försvara demokratin. Och då lever vi ju som vi vill. Nu vet jag inte om jag halkade av din fråga, för du leder mig någon annanstans. Det vet inte jag heller, för jag fastnade också för uniformsuppmaningen här. Din företrädare, här har vi också framtid. Det är en av utmaningarna, eller hur? Hur ska vi finansiera det? Men det kommer vi snart in på. Jag ska bara först ta en sak som vi ska påminna om, som din företrädare Håkan Syrén sa. Han skrev i sitt sista nyhetsbrev. De utmaningar Försvarsmakten står inför de närmaste åren är möjligen än större än det som var när jag tillträdde för drygt 5 år sedan. Skulle du säga samma sak till din efterträdare? Att man jämför med när du tillträdde så har vi än större utmaningar framför oss. Och i så fall, vilka utmaningar har han eller hon? Alltså huruvida de är större eller ej, det tycker jag egentligen spelar en roll. Att det kommer att vara utmaningar, därom råder ingen tvekan. För vi måste ta utgångspunkt i den omvärld vi nu har att hantera. Och den är i flera dimensioner oroande. Inte bara i närområdet utan långt iväg också om ni tittar på ISIL och de konsekvenserna av dessa utbredning. Så att världen och vi med den har ett antal utmaningar som också kommer att ha militär påverkan. Så att det kommer fortsätta att vara. Den största utmaningen för min efterträdare kommer att vara att fullfölja att bygga operativ förmåga i krigsförbandet, oavsett om de flyger och kör fartyg eller för den skull åker stridsvagn. Att se till att människorna är rätt utbildade, får öva på ett adekvat sätt så att de också i organisationen och runt densamma bygger en respekt för sitt ämbete. Och vi alla där ute då har tilltro, ja det här är bra, och då sänder det signaler ut i världen också. Svenska Försvarsmakten, för att tala klartext, är jävligt bra. Och det ska den fortsätta vara. Du brukar tala klartext. Vad var det nu du sa under underrättelseoperationen? Det är för jävligt, sa jag. Just det. Jag sa min hustru till mig, du får inte svära i tv. Så, men har du slutat med det? Nej, jag kommer fortsätta när det behövs. Vad ska ÖB göra själv nu efter överlämningen? Alltså för det första så ska han jobba ända fram till den 1 oktober när jag har förmånen att ha en ny ceremoni och lämna över till någon annan. Med full fart i alla dimensioner. Det finns inget annat just nu. Jag har blivit närmad från lite olika håll och sagt jag börjar mig inte om det just nu för det är inte färdigt från 1 oktober. Du tillämpar samma metodik som då enligt din befattningsmodell tidigare. Absolut, nu gör vi detta till det är klart. Men sen är det faktiskt så det viktigaste steget som inträffar från och med den 2 oktober är att jag ska bli chef för någonting annat. Och chef för någonting annat är att bli chef över sin egen tid igen. Och det tror jag, det är den viktigaste dimensionen. Och frågar jag min regeringschef hemma så är det definitivt så. Men samtidigt, jag säger det med både allvar och glädje. För det är naturligtvis en enorm möjlighet som då öppnar sig. Och den som då tror att
Sverker kommer att sitta ner på soffan och rulla tummarna och spela på V75 och ibland spela golf. Ja, det kommer jag nog göra det också. Men jag kommer inte att sitta stilla, för det kan jag inte. Så väldigt mycket talar för att jag försöker använda den erfarenhet jag har byggt under lång tid att hjälpa andra. Men jag kan också lova att det kommer inte att vara en före detta general som för runt och betygsätter och värderar vad Försvarsmakten just då gör. Det klarar de bäst själv. Vi kommer inte läsa dig så ofta på DN Debatt då? Nej. Inte i det ämnet i alla fall. Nej, just det. En så kallad cliffhanger. Mm. Är det något du känner dig lättad över att jag inte har frågat dig om nu? Mali? Nej, alltså jag säger krasst. Nej, det är det inte. Däremot så skulle jag vilja ta möjligheten nu när jag ser grabben bakom mig där, är alltså rotation 01, Carl Magnus Svensson, chef Mali-styrkan. Han är ett stående exempel på den oerhörda kvalitet vi har i soldater och sjömän, specialistofficerare och officerare. Jag skulle gå så långt så jag säger att vi har bland världens bästa material i det mänskliga kapitalet. Alltså när man värderar människorna där ute, när allt ifrån Malis regering till höga företrädare i FN säger att vi har aldrig sett något bättre. Eller vi kommer hem efter operationen utanför Somalia och man jämför sig med andra nationaliteter ombord, säger de är ruggigt duktiga. Då är det inte det som är problemet, utan det vi måste brottas med för framtiden är att säkerställa att det fortsätter så. Och att vi har rätt volymer beroende på hur omvärlden fortsätter. Men den mänskliga kvaliteten, det behöver man inte fundera över. Nej, alltså någonting du inte har, jag ska glida in i en annan. Vi snuddade vid det här med gråzoner. Det finns en inbitens fundering både från mig och precis som med Helena Lindberg och för den skull rikspolischefen. Vad är det för miljöer som vi hanterar för framtiden? Hur vi ska försöka bygga så att vårt samhälle är tillräckligt robust där? Hur ska vi bygga hängrännorna som vi var inne och snuddade på? Och det är ett ämnesområde som tar mycket av vår tid. Och där vi introducerar i höst någonting hos oss som vi kallar militärstrategisk lägesbild. Där vi hämtar in all information som vi kan i alla våra kanaler. Och frågar inte hur vi gör, vi bara konstaterar att vi gör det. Som vi måste kunna lägga ihop med det Säpo gör eller för den skull andra myndigheter för att bygga den optimala uppfattningen av det som händer och sker runt omkring oss. Och då tänker vi inte bara på bränder och översvämningar och så vidare, utan allt i de andra dimensionerna. Och det hänger ju ihop med att vi också läser rysk doktrin och konstaterar att de använder alla till budstående maktmedel. Och då måste vi kunna se skogen för träna. Men detta är ju en nyhet som du nu så här på slut. Ja, men alltså ni behöver väl något nu om det ska bli drag i Almedalsveckan. Så. Men det är en liten men en viktig pusselbit. Och det är ett exempel på också hur man måste bygga hängrenor. Vi gör vår militära del och sen måste vi fusionera det med vad de andra gör. Vi är på lite övertid, Sverker. Men vi måste ändå passa på att fråga. Det här är då en slags omvärldsbevakning och lägesbild. Ja. Hur står den då i relation till den lägesbild som till exempel MSB gör och levererar till regeringskansliet? Hur ska man se på, som vi var inne på lite grann innan, om de divergerar, om de säger olika saker? Alltså, MSB bygger ju en gemensam lägesbild utifrån de informationskanaler de har. Det vi kan lägga till, och därför jag var mycket noggrann med att tala om, alltså detta är en militärstrategisk lägesbild som måste komplettera. Jag tror det är nästan omöjligt att ha en och samma bild, utan man måste lägga ihop ett antal lager på det här för att bilda sig en uppfattning och dra slutsatser. Och som jag sa, krishanteringsrådet och annat, och för den skull regeringen startade ju i höstas också ett politiskt säkerhetsråd. Jag funderar lite på vad man kallar det. Säkerhetspolitiskt råd. Där är ju också den här typen av frågor uppe. Och där har vi varit och redovisat i olika sammanhang, precis som Säpo är där och redovisar. Och då bygger ju regeringen en verklighetskunskap där detta kan bli ett viktigt bidrag också. Mm. Så att, nu. Jag tror det är inte konkurrens. Det är hängrena. Det finns mycket att fråga vidare. Och när det gäller media så kan de fråga vidare om det alldeles strax här utanför. Men en allra sista fråga. Du gillar Bruce Springsteen. Ja. Om du skulle behöva välja ett ledmotiv eller någon av låtarna som beskrev dina 6 år som ÖB mest och bäst. Och du fick välja, du får inte välja helt fritt naturligtvis, utan här får man ta tillfället i akt och ge dig valmöjlighet här. Skulle det vara I'm on fire eller Dancing in the dark? Mm.
Nej, alltså det måste vara I'm on fire. Med så, den kraft som organisationen har så är det så. Det var ju nästan en ledande fråga, eller hur? Jag visste att det skulle landa där. Stort tack för detta. Innan ni applåderar, vilket ni ska göra genuint och starkt alldeles strax, så ska ni veta att om ni inte har fått nog av ÖB Sverker Göransson så kan ni lyssna på honom i Studio 1 kvart över fem, tror jag bestämt. Och i Expressen TV klockan 17.30. Stämmer. Det är intensiva dagar. Mm. Nu kan vi brista ut i applåd. Tack.